ungefär hon som är extra positiv på körning. Och har förmånen att driva en köranläggning med sin stor. Ja, om ni inte förstått det så var detta Per Algotsson. Ska vi se, nu kör de diskot på fullt här igen. Så för att inte YouTube ska plocka bort mina filmer så är jag tvungen att köta hela filmen rätt igenom. Om inte spiken har något mer att säga. Ska vi se vad vi kan tänkas prata om då. Ja. Det där såg ut att gå rätt bra nu. Vädret. Vi har haft ett fantastiskt väder de här tre dagarna. Det kom några droppar regn i förmiddags här. Många, men de var blöta. Och annars har det varit sådär lagom varmt tycker jag, nästan hela tiden. Fläktar lite här, vilket hästarna säkert uppskattar. Små växlande molnighet, ja. Och nu zoomar jag åt fel håll. Ska man säga mer då? På SM här i Vaggeryd, om du inte har förstått det. 2012. Här har du gått mellan tid här. 116,0 alltså. Det är uppe. Här hon hade 109,2. Så ligger här. Här inte efter i mellantiden. Ja, som sagt, den mellantiden var kanske inte den allra bästa. Vi får väl se på slutet här sen om det blir något tidsfel. Misstänker att det ligger nära till hands i alla fall. Ja, nu kommer vi upp här och så börjar vi närma oss målet. Och då kanske jag snart kan få hålla tyst en stund och vila halsen lite. Jag slipper tjata så här. Och där var vi i mål.